Stenskvättan har ett mycket stort utbredningsområde och hittas förutom i hela Skandinavien även i stora delar av Asien, på Grönland och i Nordamerika. Här på Öland är favorittillhållet alla allvarets kalkstensmurar, men arten trivs generellt på öppen ängsmark och vidsträckta fjällhedar. Alla stenskvättor övervintrar i tropiska Afrika, något som för populationerna i Alaska innebär en resa på ungefär 3000 mil per år, en av de längsta flyttningar som genomförs av någon tätting. Här har vi en supersnygg stenskvätta, en fin hane. Och det ser vi till exempel på den här fina fantombanditmasken där och ett riktigt fint orange färgat bröst. Ja, och den här fina gråa ryggen mot ganska så mörka svarta vingar. Och det är då en gammal hane. Den är fint mättat svart i hela vingen. Fin kvalitet på fjädrarna. Den har även en gräns in i större tecken här då. Den har bytt den innersta i vinter faktiskt. Och de 9 yttersta är då från den sommarkompletta ruggningen i fjol.